Hej allesammans, välkomna tillbaka till min kanal och god morgon. Klockan är strax efter 7 här och jag är såklart på morgonkissen med min lilla vovve. Han är där. Och jag ska bara säga det att i den här videon så kommer det förekomma lite reklam för Stronger, men det kommer vi prata mer om sen. Vi har gått upp för en liten stund sen. Jag har sovit så dåligt i natt. Jag vet inte, Harley mår inte bra tror jag. Eller han är jag vet inte om det var för varmt i natt. Jag vet inte om det var för grinigt, I don't know why. Men han har väckt mig varje timme hela dagen. Eller hela natten. Och jag är lite trött, men det spelar ingen roll. Vi ska till Liseberg idag. Halle ska ju givetvis inte följa med. Utan jag ska till Liseberg idag. Moa, min systerdotter. Och min syster Malin. Och hennes bästa kompis Mia. Som vi är uppvuxna med allihopa, så Mia känner vi väl. Vi ska till Liseberg, vi fyra. Och det ska bli jättekul, men som ni ser är vädret ungefär lika roligt. Som inte alls, det är ganska kallt, jag har till och med en jacka på mig. Men det blir nog bra. Men nu ska jag i alla fall Harley stå och vänta mig. Vilket håll ska vi gå, mamma? Jag ska kissa Harley klart. Och sen så börjar vi den här dagen. Tja! Helvete vad jag är trött, hörni. Men det löser sig snart. För att... Magisen har Nocco. Jag vet inte. Jag är trött som fan. Klockan är nu 7:50. Och jag ska äta lite frukost. Fredrik är hemma. Eller nej, det gör han fan inte. Fredrik är i Sverige fortfarande. Han åker om några timmar. När jag åker till Liseberg så åker Fredrik ifrån landet. Han lämnar mig. För er som inte vet det, jag tjatar om det här jämt. Det känns så konstigt om ni inte vet det, för jag har inte pratat om det jättemycket. Fredrik är sjöman. Och det betyder att han inte jobbar här utan han jobbar på en båt. Eller numera så jobbar han på flera båtar för att han är chef. Men han är sjökapten i alla fall. Och han åker idag och han jobbar i England. Så han åker till England idag. Vid klockan 10 kommer taxin och hämtar honom. Nu är han och gör covid-test som de alltid gör. Annars får de inte åka med flyget. Och covid-test och hämtar några papper på kontoret. Så det gör han. Så ni kommer kanske få se dem en snabbis. Jag skulle givetvis ha kunnat visa er i frukosten, men den ser ut så här. Det var 3 stycken små rostade mackor med ost på och jordgubbsylt. Hade jag haft jordgubbsmarmelad så hade det varit det, men det är same same. Och Dos Nocco. Notera verkligen, jag vill verkligen ha det sagt. Viktigt att jag inte är en Nocco-människa egentligen. Det är de här jävla mangorna som är så jävla goa. Jag är en Celsius person. Det känns som ett svek, men det är som det är. Just nu så sitter jag här och tittar på, jag vet inte om ni ser något, väderleksrapporten. Jag tänkte starta tvn som är riktig pensionär och starta vädersändningen, men jag bara orkar inte. Den börjar igen vid klockan 9, så jag kanske tittar då, men sök och välj ort, Mölndal. Nej, jag borde inte söka på Mölndal, det är inte där vi ska vara. Jag bor i Mölndal, ligger precis utanför Göteborg, nu ska vi se. Åh, det ska regna. De har i alla fall skjutit upp det nu. Det verkar inte som att det ska regna någonting förrän klockan 15, då har vi varit där i 3 timmar. Då gör det ingenting om man liksom blir lite blöt och sen, vad ska man säga, åker lite till och sen åker vi hem. Alltså Moa Gräs, som är min systerdotter, hon är ett geni. Hon är en fantastisk unge. Men tålamodet är ungefär på samma spektra som mitt, med andra ord obefintligt. Så jag är glad att det inte börjar regna för tidigt. Jag hoppas verkligen att det är så det är. Nu fick jag precis en notis att omröstningen ska börja för extra val, eller för att avsätta Löfven. Alltså, Sverige just nu. Orkar inte ens ta den diskussionen. Så, nu tror jag, nu känner jag mig lite piggare, säger jag med gäsp i munnen. Jag tror att vi ska gå och titta på Stronger Grina direkt, för att jag är så taggad verkligen. Kund! Jag går och sover under täcket. Här kom! Hallå älskling. Hur mår du? Är du klurt? Jo, du har ju väckt mamma varje timme hela natten. Ja. Den här delen utav videon då, och egentligen hela videon, för att jag tänker inte, jag kommer ju ha på mig en del utav de här under dagen, är i samarbete med, det där kan vi inte ha igång, en sekund.
Okej, okay, så den här delen i samarbetet, det går bra nu. Den här delen utav videon, och egentligen hela videon, är alltså i reklam för märket Stronger. Och min hund ingår inte i erbjudandet, men jag har både en rabattkod hos Stronger och jag har lite saker att visa er. Anledningen till, alltså jag har testat mina Stronger-grejer i flera veckor. Jag har verkligen varit så här, tycker jag verkligen genuint om det så pass mycket att det får ta plats på min kanal? Och det gör jag verkligen. Problemet med, jag har ju ett set på mig nu. Problemet med träningskläder är att jag brukar inte ens komma i dem. Stronger har absolut mer att göra. Jag har största storlekarna på allting som jag kommer visa. Men med det sagt så är det bättre än något sånt här träningsföretag som jag någonsin har varit med om. Och jag har, om ni har hängt med mig på ett lite längre stund, verkligen haft problem att hitta typ så här mjukiskläder som ändå är sköna när jag är ute och går med Harley och så. Och det är verkligen någonting som jag tror att Stronger satsar väldigt mycket på. Att det ska vara sköna friluftskläder, förstår du, sånt som du kan ha hemma liksom. Det känns i alla fall så, och det är så jag uppfattat det, så verkligen tycker om dem. Så jag har använt dem jättemycket när vi har varit ute och gått, jag och den här till exempel. Och när jag bara varit hemma, när jag har suttit och redigerat etc. Och de är jättesköna. Och jag som sagt, största storleken. Jag hade kunnat väga lite mer och fortfarande kunnat ha de här. Alltså de här är liksom, nu ska vi se här. Jag ska bara, det finns liksom ganska mycket give i de flesta produkterna här. Och jag har lite olika sätt som jag tänkte att jag skulle visa er. Det här är då det första svarta sättet, det är med ett linne. Vanligtvis, man behöver inte, jag som har väldigt små tuttar, jag tycker om att ha BH under bara för att, annars blir jag helt platt. Så jag tycker om det, men man behöver inte ha det, de har lite stöd om du inte har väldigt stora bröst. Sen har jag ett par långa leggings med lite detaljer på sig. Det här är en av mina favoritsätt, de är höga och sitter uppe i midjan, vilket är väldigt, väldigt viktigt. Speciellt tycker jag när man är plus size, så vill inte jag att den ska korva sig ner här under liksom, under min mage. Här bak också, nu ska vi se här. Nej, jag tror inte jag kan visa er, men här bak så finns det en ficka där man också kan ha typ telefonen och sånt om man är, eller ett kort eller whatever, om, eller nycklarna om du är ute och springer och sånt. Det gör ju inte jag direkt med mina, men det här är alltså ett utav setten som jag tycker jättemycket om. Jag ska visa er lite fler. Det här är set nummer 2 och jag tror att jag föredrar de här mest. Jag har ett till set ifrån den här serien med korta byxor. Men det här är alltså deras träningströja och byxor, och de här är som ribbade liksom. Och de här har jag använt så mycket. Jag har hunnit tvätta alla, jag har hunnit testa alla. Den här har till och med hunnit bli lite skitiga igen. Men jag hann inte tvätta dem igen innan videon. Men alltså, det här älskar jag jättemycket. Jag gillar de här tröjorna. Det är, vad ska man säga, kropptopp. Men jag kan ha den över så här om jag tycker att det är, typ som idag är det ju ganska kallt ute. Så den här hade jag kunnat ha och ändå känna helt täckt utan att jag ska frysa liksom. Oh, det är jobbigt att ta på sådana här träningskläder, jag har inte dragit upp dem helt sens. Men de är jättesköna. Och de här sitter jättebra tycker jag. I really love them. Det här är mitt andra mest använda sätt och nu har jag tagit av mig BH under. För att ni ska se att jag är väldigt väldigt platt. Så har du större bröst än vad jag har, så kanske du inte kommer kunna ha topparna på Stronger. Men det får du avgöra själv då. Men jag älskar i alla fall det här. Det här är samma sätt som det bruna. Men det är då den kortare byxan. Och de här har jag använt så löjligt mycket. Alltså jag har bott i de här. Och det är också jätteskönt att bara typ slänga över. Men typ någonting sånt här ni vet. Som en lång tisha över de här. De är så himla mycket skönare än vanliga cykelbyxor. Så jag har använt de här under klänningar och allt möjligt. Så himla fint. Och jag gillar verkligen den här toppen. Jag känner mig jättefin. Och det känns skönt att ha på sig. Så jag gillar den jättemycket. I love the color as well. Och det här är det sista sättet. Den här toppen tycker jag verkligen om också. Den är ganska mjuk. Den sitter inte åt på samma sätt som de andra som är typ som stöd. Och den här färgen är så himla fin, jag känner mig verkligen somrig och mysig och bara, åh. Och den här har jag också haft till just den tröjan faktiskt, här bara igår. Så den här gillar jag jättemycket. It's really nice. Jag gillar det här sättet som sagt, och där finns också, jag har en sport-BH till den här. I precis samma färg, men den ligger i tvätten. Och jag gräver inte tvättkorgen för det, men det är en sport-BH i alla fall. Så fin. Alltså helvete vad någon
kör med jävla motorsåg eller något utanför. Så det här var alla grejer från Stronger. Och som sagt, jag använder dem inte så mycket som träning, utan mer som hänga hemma, gå ut med hunden, gå till affären, kläder. Och det är jag så nöjd med. Så jag tycker definitivt att om ni har haft problem att hitta storlekar och så, kika på Stronger. Eller bara allmänt, jag är jätteimponerad av kvaliteten. Jag har haft dem ungefär en månad hemma. Jag har tvättat alla sätten. De har hållit färgen, formen, allting efter tvätt. Och jag är jättenöjd generellt. Så att jag hoppas att ni kikar in hos Stronger. Och jag har som sagt en rabattkod. Allt som står på skärmen hela tiden. Så att jag hoppas att ni är taggade på det. Men nu ska jag fortsätta min dag. Jag hade tänkt att jag skulle ha det bruna sättet som jag visade tidigare på Liseberg. Men det är det är inte så varmt ute. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha på mig. Jag får se vad jag ska ha på mig. Men nu ska jag fortsätta dricka min Nocco. Och sen ska jag sätta mig och svara på lite kommentarer, tänkte jag, på YouTube. Innan, klockan är nu 9:15. Det tar en stund att visa saker. Jag är helt svettig nu, du vet. Oh my god. Jag tänker att jag ska sätta mig och svara en hel del på kommentarer innan jag kör igång den här dagen. Så får vi väl se om jag hinner med något smink innan vi ska åka. Jag tänker att det vore roligt. Välkommen till mitt badrum. Det slutade med att jag satte på min klänning. För att jag kom på att jag ska filma någonting nu innan jag åker. Så jag vill inte ha träningskläder när jag filmar. Så får vi se vad jag har på mig när jag lämnar hemmet. Nu är klockan strax 9. Jag tvättar ansiktet. Det här är Dermalogicas Intensive Moisturizer Cleanser. Moisture Cleanser. Den är asnice. Jag vet inte vad jag skulle säga. Jo, jag ska ju snart åka. Fredrik kommer tillbaka hem alldeles strax. Klockan är 9. Nu är det 2 timmar. Under de här 2 timmarna tänkte jag att jag skulle göra mig i ordning. Bara. Och gå ut med hunden. Och beroende på hur mycket tid Fredrik har så kanske han går lite längre med hunden. I'm not sure when he's arriving. Men hunden ska i alla fall rastas lite längre och jag ska göra mig i ordning. Jag hade nog inte tänkt egentligen att sminka mig, men jag skulle behöva filma en grej till min Instagram. Så jag tänker att jag slår 2 flugor i 1. I wanna be a slave, I wanna be a master. Det är inte så jättelänge sedan jag, nej den ska jag inte använda. Det är inte så jättelänge sedan jag vloggade sist. Så vi pratade lite om det då. Det här är ju ett märke som jag håller på att testa ut ifrån ett, eller inför kanske eventuellt ett kommande samarbete. Det är märket Geek & Gorgeous som är ett, är det polskt kanske? Märke som påminner väldigt mycket om The Ordinary. Alltså då, det är väldigt, det är väldigt, väldigt billigt och väldigt så här ingrediens. Vad heter det? Baserat. Alltså det är väldigt enkel hudvård. Det står så här: det här är det, det gör det. Det här är det, det gör det. Så vi får se lite vad jag tycker. Än så länge är jag väldigt, väldigt imponerad. Men jag har inte pratat om dem för mycket förrän jag har bestämt mig om jag vill göra samarbetet. För jag vill inte att det ska kännas reklamigt. Förstår ni? Så jag masserar in det här i min lilla hud. Idag fokuserar jag mycket på barriären och återfuktning för att åka karuseller. Jag tror att det kommer regna lite grann. Du vet, vi fokuserar på de bra sakerna i livet. Calm Balm ifrån Mantle är ju livet. Mitt är typ slut nu. Got to have moisturized lips innan solskyddet. Ja, ja, ser du. Och sen tror jag att jag går in med chillcreamen faktiskt över. Det är ju Mantles dagkräm, den är så bra. Jag tror kanske idag att min, oj. Jag får skölja av den här, tvätta av den här inre delen, den var helt kladdig. Stoppa den där, jag hade grävt lite i burken. Jag tvättar av den där innan jag sätter på den eftersom jag drog den mot mitt ansikte. Men ja, den här är i alla fall superhärlig. Jag tar ett ganska tjockt lager här nu. Och så låter jag det sjunka in lite grann när jag går och fixar håret. Så tar vi solskyddet sen innan. Innan vi går, jo men det var det jag skulle säga, att jag tror kanske att Mantles nya ögonkräm kommer hem idag. Men det är inte säkert att det hinner komma idag. Jag ska få en beställning från Matsmart ikväll. Det hoppas att ni är taggade på. För det ska jag visa er, jag hoppas att ni fortfarande vloggar när den kommer. Så kör vi en enkel hudvårdsrutin, nothing much. Nu är det väldigt mycket kräm, men det är bara för att jag vill att det ska verkligen sjunka in. Gud vad blått ljus det blev här inne. Det är så himla ljust, eller så himla gult på
toaletten. Söt hund va? Det dåliga med sminkbordet är att ni inte kan ställa er någonstans, för då ser ni inte mig. Jag sitter och fixar håret, jag har satt upp en liten bun. Och nu håller jag på att värma mitt värmeverktyg. Den här är från Remington, det är min absoluta favorit. Ni har sett mig använda den 1000 gånger känns det som på Instagram. Det är deras coconut bond. Jag kommer länka den där nere, men den är så himla bra. Jag ska bara locka längderna lite grann så att det inte blir så himla platt. Men jag gillar att ha lilla bannen på när jag ska göra någonting. Så får vi se. Om ni undrar vad det är för någonting som jag ska testa på ansiktet idag, så är det Nathalie Berzelius, hennes palett och läppprodukter. Ska jag göra en liten Instagram-post till, tänkte jag. Så det ska jag göra nu idag när det ändå blir lite lugnt här en stund. Sen tittar jag också på en liten film, jag tittar på Modig. Det är inte min favoritfilm kan man ju säga. Men jag tänkte att jag skulle ge den en liten ny chans. Så det ska jag göra nu och locka klart håret. Kolla vem som kom in här genom dörren. Hej älskling. Hej. Fredrik håller på och packar. Du åker, alla ham åker om 40 minuter. Känns det taggande att åka till jobbet älskling? Ja men det gör det. Ska det bli roligt? Det ska bli roligt. Vad bra. Fick du negativt på ditt covid-test? Ja, det är negativt. Vad bra. Jag är frisk. Åh, vilken tur. Eller i alla fall frisk från covid. Ja, frisk från covid i alla fall. Lite sjuk i huvudet. Men det är man alltid. Ja, så är det. Jag har lockat mitt hår som du ser, eller jag har börjat locka mitt hår. Jag ska låta det svalna lite. Borsta ut det. Oj. Och sen locka det lite till. Nu är jag färdig i håret. Vad gör du nu då? Du har ju packat den klart. Jaha. Jag skulle bara slänga in en sladd. Fredrik ska åka utomlands. Ja. Ja, då taggad på att åka utomlands. Ja. Lika taggad som vanligt. Mm. Säger du Ali? Är du taggad att hon ska åka utomlands? Nej, fy. Inte alls glad över det. Nej. Hon älskar mig. Nu var jag hämtade en liten påse för att jag har köpt grejer till mina syskonbarn. Jag vet inte vad jag ska göra utav er. Ni får väl den här sköna vinkeln, det var inte ett jättebra vinkel. Jag håller väl er i samma hand som det. Hon har fått Pokémon-kort, damen gräs. Det här gick inte alls åt helvete bra. River hela jävla hemmet för att vlogga. Fredrik skrattade åt mig nyss för att jag blev skitsur för att jag visste inte vad jag skulle ställa er. Jag ska packa ner grejer till barnen. Vi var ju på Ullared och ni har inte sett haulen än. Men jag har köpt lite grejer till dem, typ Pokémon-kort. Tuschpennor. Ska se här om jag kan lägga ner det. Mer tuschpennor. Du vet, de är i den stadiet. Glittersprit till håret. Och Fredrik har en sån här liten, vad är det för något? Mighty Beans. Moa gillar ju att leka med såna här typ små grejer. Så den här ska jag ha med i handväskan. Det som jag köpte i England. Ja, jo men jag vet inte vad man gör riktigt med dem. Eller liksom, jag vet inte vad det är för något. Skitsamma, spelar ingen roll. Det är som en liten leksak och hon är nöjd. Så den ska jag ha i min handväska som muta idag. Det ska hon ha med. Sen ska jag också packa ihop till... Hur mår du älskling? Bra. Vad bra, du ser lite ledsen ut. Den här också. Ni har inte heller sett... Ja, ni har kanske sett den videon, men jag gjorde en Barbie och Colourpop kollektion video och då fick man den här spegeln med och den, eller jag köpte den här till och den är väldigt liten så den ska Moa Gräs också få. Och nu ska jag gå in i sovrummet för jag ska plocka ihop ett litet kit till Mia, min systers bästis, med lite grayer. Nu har jag gjort i ordningen på sig, det är massa Sandy Riley produkter, mitt favoritsolskydd från Glossier, eller ett av mina favoritsolskydd, och massa sminka. Vi har Too Faced, Pixie, ja, hon kommer bli så himla glad för det här tror jag det, lilla Mia. Nu ska jag ta på mig solskydd så att inte jag glömmer det, annars kommer jag glömma det. Och det här är standard, jag sitter vid fotobooth på min iMac. Och smörjer in mig så att jag ser vart jag lägger. Jag använder mitt La Roche-Posay Fluid, det är mitt favorit. Jag tycker att det är helt vansinnigt bra. Jag älskar Garniers variant, jag älskar massa olika solskydd. Jag älskar det Glossier som jag precis visade. Men det här är min absoluta favorit, gör inte ont i mina ögon alls. Går att smacka på ovanpå smink etc. Nu får vi se om jag hinner sminka mig, jag tror inte jag kommer göra det. För att jag pratar med Fredrik så länge, nu är klockan snart 10. 09:48. Och jag ska hinna gå en lite längre promenad med Harley med. Så det blir kanske inget smink. It's fine, jag kan spela in den Instagramen ikväll. Tänkte jag istället. Men solskydd, viktigt, glöm inte hårfästet. Nu har jag hår uppsatt så då behöver jag inte lägga något solskydd i benan. Men jag ser till att jag inte glömmer själva
hårfästet. Jag ska lägga lite solskydd på kräm, eller på kroppen sen också. Nu är vi, vad snygg jackan blev när jag tog upp den där. Nu är vi ute och går, jag går åt den. Han har precis bajsat. Utmärkt. Så nu, ja, strosar vi mest runt. Halle springer runt här och ser glad ut. Innan vi ska åka. Ja, jag sminkade mig inte, som ni förstår. Men jag tänker att jag hinner spela in den sen. Alltså det är ingen brådska. Egentligen, det var bara att jag hade velat, ja, jag hade velat ha lite smink på mig när jag åkte. Men alltså jag orkar inte. I'm too tired for that. Så det blir bra. Det är inte så jättekallt ute. Det är inte så fint väder som ni ser. Men det är inte så jättekallt. Så jag tror att det blir väldigt bra Lisebergsväder. Så länge det inte börjar regna. Nu står vi på Lisebergs parkering. Jag är med min pappa. Vi tog våran bil. Jag och pappa. Och Malin och de har redan åkt och ställt sig här någonstans. De har nog gått till ingången någonstans. Så nu är vi i alla fall här. Det är ett jävla liv. Och pappa håller på att fippla med parkeringen såklart. För att han är ju en boomer som utan dess like. Där har vi Liseberg hörni. Så skoj. Nu står vi vid Liseberg nästan. Där är Liseberg. Moa, hur glad skulle du säga att du är över att vi ska till Liseberg? Jag är väldigt glad. Ja, vad roligt. Hej Mia. Pappa är också med. Så det går bra, alla är så här. Den här familjen håller aldrig tyst. Det är inte en minut tystnad, kameran åker fram. Alla bara, aldrig varit så tysta hela sina liv. Men det blir bra, nu är vi framme. Okej, Moa, vart är vi nu någonstans? Vi är på Liseberg. Är du taggad? Ja. Vad vill du åka först? Den under marken. Under marken, kanin, underlandet va? Ja. Yes. Det kan jag, nu pratar mor från oss. Taggad med underlandet. Yeah! Det blir bra va? Ja, let's go. Yeah. Vi väntar bara på Mia, hon betalar fortfarande sin biljett. Ja. Yeah. Yes, let's go. Nu går vi här. Nu ska vi åka jukebox. Moa, vill du åka jukebox? Nej. Nej, vad vill du åka då? Vi vill åka en karusell. Ja, men vi ska åka alla karuseller. Nej. Aha, okej. Okay. Nu ska mamma Malin och Mia åka jukebox. Jag och Moa står och tittar på. Den vita bilen tog de, Moa. Det var ju en bra bil, eller hur? Är du säker på att du inte vill åka då? Nej. Hej mamma! Hon svarar nog snart, ska du se. Ska vi åka nu, Moa? Ja, vad heter den? En attraktion, sa du det? Vad sa du då? Vad heter den? Kaninlandet? Kanin... Ja, det är oklart. Men det blir kul, tror jag. Ja. Moa, vill du vinka till min kamera? Woohoo! Kul va? Nu åker vi kanin... Vad heter den? Kaninresan, tack. Kolla. Det är ingen idé att vi svarar för allt det här, det är ändå förinspelat. Wow. Och det är Kalle och Kanina som har löst det så att ni kan få lyssna på den här trevliga rösten. Kalle och Kanina hade såklart... Som vanligt när min familj är inblandad så blev alla hungriga på 2 sekunder. Så vi ska börja med att käka på en gång. Så jag står i maxkön och vi får bara stå en i taget. För restriktionerna givetvis. Så de gick upp och satte sig. Och jag ska beställa max till alla. Det kommer 100% att bli fel. Men det är så. Min familj är extremt sockerkänsliga. Alla ska ha mat på 1 sekund. Men det blir jättebra. Vi börjar där. Det blir kanoners. Vi skulle åka den här nya underlandet med kaninerna och det. Men den hade tekniska fel. Så vi står i kön. Men jag vet inte om hur länge den skulle vara stängd. Hon trodde i alla fall en liten stund. Så. Men det blir nog bra. Nu har vi ätit. Det var jättegott. Lite max. Moa åt exakt 2% av sin meny. Så det var ju verkligen... Åt hon mycket? Okej. Okay. Hon åt 4% då. Alla. Tjena. Moa är inte så stor i munnen. Och det går bra. Vad säger du Moa? Var det gott med max? Ja. Ja, bra. Vad sa du gumma? Förra året så blev jag ju åt. Ja. Nu ska vi åka kaffekopparna. Morfar står där borta och han är en liten fegis. Ja. Eller hur? Ja. Ja. Men vi ska i alla fall våga åka kaffekopparna. Ja. Yeah! Vi har åkt jättemånga karuseller, eller hur? Ja. Och vad ska vi åka nu? Vi ska åka en slagskål. Det är som en berg- och dalbana, som är någon liten. Jag ska visa dem hur den ser ut.
En sån berg- och dalbana ska vi åka. Det är första gången Moa åker en sån, eller hur? Ja! Det ska bli really fun! Och vad ska vi göra efter det? Vi ska göra fiskedamm. Fiskedamm, ja. Det ska vi göra. Kul ju! Yeah. Ja! Nu har Moa valt en fisk. Vill du visa vilken du har valt? Åh, vad fin den är. Nu ska vi stå här i kö och vänta. Sen ska hon få lämna in den. Vad hoppas du att du ska vinna då? Nej, vi får hoppas att det är något bra då. Moa, vad valde du för vinst? Jag tog den här. Åh, vad ska du kalla den? Vad är det för djur? Det är ett lamm tror jag. Lamm. Kul, vilken fin. Då går vi och kör nu då. Jag står och hänger lite på en, jag vet inte, någon typ av stubbe här. Moa Gräs ska åka, ja. Hon står här och ska åka den här. Och jag tycker att hon då är helt dum i skallen, men hon är rolig hon. Jag är ju jätte, jag har egentligen inga problem med karuseller tror jag, utan jag är bara så himla höjdrädd. Så saker som är högt upp som den här står ju bara här uppe och fladdrar liksom. I don't like that at all. Så hon åkte den, hon bara, men jag kan åka själv. Och där är hon. Så jag bara, men gör det då, lilla älskade vän. Åk själv du. Morfar har åkt hem nu. Han blev trött, det är dags för honom att åka. Och barnets mor och bästis är och åker stora karusell någonstans. Nu efter den här så tror jag och Moa ska äta lite sockervadd, kanske dricka en liten läsk. Vi har ju kört ganska mycket karuseller nu och fiskedamm, så det tror det blir bra att plutta i lite socker här snart. Det blir bra. Moa var för kort för att åka den här karusellen själv, så jag fick åka med ändå. Sist jag åkte med den här karusellen med Moa, då både spydde jag och mådde jättedåligt. För den är så högt upp. Kommer du ihåg det? Ja. Men nu är jag här ändå. När gjorde du det? Ja, 2 år sedan. Åh gud! Ja, jag är ju jättehöjdrädd då, så jag kommer väl dö nu. Jag är pitty. Ja, men du är så modigare än mig, vet du. Ja. Åh gud! Åh herregud. Jag kommer dö. Du är så modig, Moa. Du är så himla modig. Jag är inte modig. Hej Karinerna. Nu är vi inne i Underlandet, den nya attraktionen här på Liseberg. Moa och Malin sitter här framför oss. Wow! Wow, ni veganer älskar ju grönsaker. Nu har vi köpt glass. Och jag har kaffe och Loka. Mia har glass. Och sen har vi pandemifika. Så Malin och Moa sitter här borta. Moa, vill du vinka? Malin. Extra snygg. Det där blir en bra inzoomning sen när man redigerar. Nu är vi i spel. Här kommer Mia. Gömmer sig. Vi är i spelhallen nu. Moa ska ju givetvis vinna lite ifrån klaten. Men jag tror att de gick ner, eller? Jag tror att de gick ner. Och då, ja, så nu ska hon vinna lite gosedjur. Vi spelade massa på julen här nu på vägen bort, men det dög inte åt damen gräs. Eller hon vann ingenting, så det var inget kul. Så nu ska vi spela på de här klomaskinerna. Det är nu man ska vinna någonting för att bli dagens hjälte. Nu lämnar vi Liseberg. Moa, vill du berätta vad du vann? No. Okej. Okay. Hon vann en plopppåse. Så nu, bra mamma då, det är rött, spring för fan. Men så, hon fick i alla fall vinna någonting. Vi spenderade ju bara 250 000 på julen ungefär. Men nu är vi på väg hem. Vad säger du? Är du glad? Ja. Vad bra. Så nu ska vi åka hem, de ska köra hem nu, så ska jag hem till hunden. Nu är jag hemma, Malin och de åker där nu. Hejdå! Halisen och jag ska gå en liten promenad nu. Det har varit jättekul på Liseberg. Det blir lite svårt att filma när man är med Moa mest. Malin och de åkte ju mest vuxna karuseller. Och jag hängde med Moa morfar en stund. Det blir liksom lite svårt att hinna filma. Och att det blir någonting bra. Och så. Men jag och Halis i alla fall är ute och går när vi ska gå en liten promenad. Eftersom man har det själv. Sen tror jag att vi ska gå in och vila en stund. Jag har fått ett paket som jag kan visa sen när jag kommer in. Men jag är trött kan jag säga. Halle väckte ju mig hela natten i natt. Och så gick vi upp tidigt i morse. Nu murrar du på. Tidigt i morse för att Fredrik skulle åka. Och sen iväg till Liseberg. Vi har gått typ sådär 12-13 000 steg. Så det blev ändå ganska bra promenix på
Liseberg. Men det var jätteroligt, Moa var jätteglad. Så nu ska jag gå en promenad med Harley och sen så får vi se vad det blir av dagen. Oj, så glad! Oj, oj, oj. Ni ser inte ett jävla dritt, eller? Jag tror att ni mest ser min soffa. Här är i alla fall ett paket. Och ni kan väl få se. Jag vet vad det är här i. Vet jag. Here is. Det här är från Here Comes the Sun. Save Your Skin. Från La Roche-Posay. Låt mig ta er så här. Hej. Så här ser den alltså ut. It is enormous. Här är lite sönder också. Se, det gör ingenting. Okej, okay, lite mer skyddspapper. De kan vi läsa sen. Sunscreen. Ingenting ligger på sin plats. Här är en kroppssolskydd ifrån La Roche-Posay. Sedan har vi en After Sun Gel. En Antelios 50 Plus Hydrating Cream. Very exciting. Min absoluta favo. Fluid Invisible. Det här var den jag använde i morse om ni minns. Det här är mitt absoluta favoritsolskydd. Bästa La Roche-Posay gör. Jag har en Invisible Spray. Också till kroppen skulle jag gissa. SPF 50. Sen har jag deras La Roche-Posays nya SPF 50 som jag är så taggad på. Alla säger att den här är helt löjligt bra. Så den där får jag nog testa imorgon. Och sedan är det en av universums bästa produkter. Om du är känslig, om du har bränt dig, om du har eksem, om du har whatever. Alltså allting som huden är utsatt för. Förutom kanske strong acne liksom. Så är det Cicaplast. Eller jag vet inte om man säger Cicaplast. Men den här är i alla fall vansinnigt bra. Superfin verkligen, älskar solskyddet, men jag är så taggad på det nya solskyddet ifrån La Roche-Posay. Oh yeah. Hej mammas hjärta. Du pussar på mamma. God morgon. Nu har jag och Harley sen vilat en halvtimme. Nu är vi snart pigga igen, eller hur har ni sen? Nu är vi snart pigga igen. Du har ju sovit hela dagen, hjärtat. Hur kan du vara trött? Jag ska resa mig om nu och byta om. Jag måste börja ta tag i... Det har kommit ett Instaboxpaket som jag inte riktigt vet vad det är. Och jag måste fixa någon mat. Något ska vi göra. Jag undrar om mina... Alltså Budbee kommer med matsmartpaket. Som jag tänkte ni kunde vara med och öppna. Och... ny produkt ifrån Mantle kommer också med Budbee. Så... Nu bytte jag om till mitt svarta Stronger Kit. Och som sagt, det här är reklam för Stronger i den här videon. Och... alltså de här är så sköna. Jag kommer ha den här på mig resten av dagen nu. Ni har 20% på hela sortimentet och de är jättetrevliga. I really do like them. Och jag tycker att det här svarta är så snyggt. Vad tycker du Harley om mammisens fit? Vad tycker du om mammisens fit? Är du lött? Ja, du är jättesöt, för jag klappar dig på magen. Nej. Så du slickar det där nu. Gott. Ja, jättegott. Åh, big stretch. Big stretch. Gulle. Jag är egentligen starkt emot naps. För att jag fixar typ inte det blir tröttare. Men det var ett nödvändigt ont idag. Alltså, I love my shirt. Jag ska nu åka och antingen åka till affären. Eller beställa någon mat och ta med mig hem. Och hämta mitt paket från Instabox som jag inte kommer ihåg riktigt vad det är. Det kan vara mitt H&M. Jag vet inte riktigt, men i alla fall. It's coming. Jag ska ta min elskoter och åka. Och då kan jag givetvis inte filma något när jag kör. Okej, nu ser det lite kaos ut för att jag vänder den här i lådan. Men jag beställde mat från Taco Bar. Jag tog quesadillas. Kan inte uttala det. Sen var paketet ifrån H&M. Jag köpte lite grejer på deras rea. Så I can show you that. Okej, det finns såna här jävla flörpar. Jag blev asmätt av maten och sjukt provocerad.
Nu ska vi se här. Lägg av H&M:s jävla paketeringar jämt. Jag kan fan inte få upp. Och vad mycket saker jag har köpt. Varför? Okej, jag ställde er här så ska vi se. Det första som jag köpte då var en klänning. Som är lite, alltså den är typ lätt stickad. Jag kan ju faktiskt dra den på mig för att jag kommer ändå vilja testa dem. För att se om allting är bra. Men jag tänker inte klä av mig, jag tänker inte testa så jobbiga plagg. I promise you, oh! Okej, den är lite nedanför mina... Nu ska vi se här, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Jättefin, men den är typ lite nedanför mina knän. Jag orkar inte, ska ställa mig i soffan liksom. Howl influencer. Så här är den. Alltså, jag har alldeles för dåliga ställen att ställa mig på när jag visar kläder. Den här var jättefin. Will totally keep. Black. Det jag har köpt är black. Jag fick inte köpa något mer svart. Åh. Gud vad gullig. Det här är, gud, ser ni ens någonting här? Nej. Den här är i alla fall en jättesöt topp. Jag drar den bara över mig. Givetvis så ska jag ha den på egen hand. Jag vill bara se om storleken är. Åh. Gud, vet inte, det här är inte alls något bra. Vad ska jag ställa er? Den här toppen var jättesöt. Wow, I really like it. Alltså jag önskar att jag visste vad jag skulle ställa er någonstans. Men ni får nog tyvärr stå kvar här. I mitt vitrinskåp. Jättesöt liten topp den också. Det här är ju ingen professional haul. Så att säga. Men den var jättesöt. Det här var så billigt allt det här som jag köpte. Sedan är det, oh ja! Den här hoppas jag är fin på. Det är ett tvåsätt. Ett pyjamasätt. Vet du vad? De här kan jag testa i slutet. Och så kan vi se. Det ser ut som att de är bra. Det är ett pyjamasätt. Så kan jag ha dem. För att jag tänkte. Jag kan ju ha dem sen. Som en myssätt. Sen har jag köpt två av mina favoritbaströjor. De här vet jag redan är bra. Det är. Ja. Det är en svart och en vit av mina baströjor. De här har jag pratat om i tidigare hauls också. De köpte jag bara två stycken till eftersom de var på rea. Sedan är det någonting mer lila. Är någon chockad? Jag är ju besatt av den här. Just det. En sån här topp har jag sedan tidigare också. Exakt den här. Men inte i den här färgen. Det är en... Jag drar den på mig. Jag vet inte hur jag ska förklara. Det är en omlott tröja. Och ni har sett den svarta som jag har... Jättemånga gånger, den använder jag varje vecka typ. Den har lite så här sleeves här. Som sagt, man orkar inte ta mig. Stronger. Men det är liksom en omlott tröja så här. Jättefin. I really like it. Som sagt, jag är ju sjukt inne på pasteller. Och sjukt inne på just lila pastell kan jag säga. Ah, jag köpte tydligen... Två sådana pack med baströjor. Alltså det gör absolut ingenting. Jag tror inte det var tanken. Jag tror att jag hade druckit lite vin när jag beställde det här. Men jag älskar de här baströjorna. Använder dem väldigt mycket. Och då kan jag slänga ut mina gamla. Sen köpte jag basic leggings. Det är de som jag brukar använda också. Nu köpte jag i och för sig på Ullared. Ni har inte sett den haulen än. Men det här är mina favoritleggings of all time. Den har en, jag ska se om ni ser. Den har en tjock, hela den här delen. Är liksom sömmen, eller vad man ska säga, mudden liksom, så att de håller uppe då. Och det köpte jag två stycken, precis likadana. De använder jag ju, jag använder ju otroligt mycket leggings, jag älskar ju leggings. Sedan har jag, vad var det här då? Oh ja! Just det, det här är en, också typ en liten omlott klänning. Får väl balansera uppe på soffan igen då. Jag kanske skulle ha gjort en mer avancerad haul än det här, jag ber om ursäkt. Så här lång är den alltså. Jättefin. Och urringat så här så kan man dra åt den mer i midjan. Också superbra, jag älskar den här typen av tyg som också omlott-toppen var i. Lite typ så här glansigare fast ändå rejält tyg. Sedan är det korta leggings i samma. De sitter jag också upp i sådana jag haft 1000 gånger. Och sen, just det! Det här var ett wild card. Men jag orkar inte ta mig, jo jag skulle ändå ta mig stronger byxorna ju. För att testa, kolla det är ett par linnebyxor. De ser jättekorta ut och jag kanske är så kort. Jag tar av mig stronger då. Bara för att jag visar er pyjamasetten. Alltså jag tror att jag gillar dem.
Wow, det är ett par ankellinnebyxor. Jag orkar inte visa dem bättre än så här. Jag står och balanserar på min soffa. Jag gillar dem faktiskt. Jag ska se här. Så här ser de ut. Jättefina. Allting var bra. Jag ska testa pyjamasättet då, så kommer jag ha det på mig resten av kvällen. Klockan är mycket nu alltså. Det ser inte ut som det, för det är så ljust ute. Men klockan är typ 9 alltså. Så, I will let you see them. Alltså, ursäkta. Perfekt mjukisett. Och perfekt färg. Jag älskar det. Det här måste jag nästan gå och visa i spegeln. Trots att det är sjukt stökigt här nu. För jag har varit och rivit runt, men... Mm. Alltså kolla vilket fint mjukisätt, jag tror inte ens att det här kostade 100 spänn. Så himla sött, gud vad skönt, det ska jag ha på mig nu. En stund innan jag går och lägger mig. Jag kom också på någonting nu. Helvete. Att jag skulle ha skickat iväg den här idag, men det är inte hela världen. Jag skickar iväg den direkt imorgon bitti när jag går upp. Men jag har plockat fram en låda här. För er som inte vet det, det här är lite, det här är från ett gammalt pressutskick. När jag... Jag har haft en tävling på min Instagram där jag har tävlat ut massor, och då menar jag massor utav Kaja-grejer. Alltså vi snackar Kaja-grejer för 4000. Och jag har dragit vinnaren idag. Vinnaren hette för övrigt, om ni har missat det på Instagram, Alicia. Fanns, la jag adressen där? Ja, Alicia i alla fall, spelar ingen roll. Och hon blev sjukt glad. Alltså så glad så jag trodde hon skulle börja gråta. Så kul om du är här, Alicia. Och nu tänkte jag att jag skulle packa det här fint åt henne, eftersom jag ändå hade lite grejer här hemma från ett pressutskick som jag hade lagt i en hög bara. Så jag lägger dem liksom fint här i, med lite bomull som kom i det utskicket. Och det ska bli real nice. Jag tror att jag kommer göra en liknande kajatävling någon gång efter sommaren. Jag tror att det blir lite mindre nu i juli, eftersom jag planerar att ta lite semester. Ni kommer förhoppningsvis inte märka det så jättemycket, men jag kommer förhoppningsvis att göra det. För jag, I need a vacation. Sen börjar ju som sagt adventskalendersäsongen. And I am tired. Nu har jag liksom lagt ner, det är lite bomull i botten det här, eller vad det nu det här är. Och sen produkterna, och sen så ska jag lägga det här. Och sen imorgon då så kommer jag att lägga den här i, jag har en annan kartong, men den står fortfarande inte här precis i närheten. Eller jag kommer nog kanske gå och hämta den, jag vet inte. Jag hade ett snöre här som det här kommer. Åh, hej! Tänkte jag skulle knyta, jag hoppas att hon blir glad. Det är så roligt när ni blir glada för saker. Jag tror, jo men så det stämmer nog. Jag tävlar också ut just nu. Ni kommer få se den här videon på torsdag tror jag. Och jag tävlar ut i min senaste Kaja-video, där jag pratar om Kajas hemliga palett som de inte har släppt, den här Asien exklusiva tidigare. Då tävlar jag ut en sån palett också. Det kanske jag borde göra i ordning, så jag kan skicka ut det sen. Nej, jag vill inte göra det idag. Men voilà. Fint va? Så den ska jag skicka. Jag ska hämta den stora kartongen nu också. Och göra den i ordning helt, så att jag bara kan gå med den imorgon bitti. Jag ska skicka den trackat, så att den inte kommer bort, eftersom det är värt så himla mycket. Det ska jag göra. Men nu hörde jag att Bambi kom. Jag satt och svarade, gud jag tror jag har fått lite rött här idag. Av solen. Luvberg. Det stod precis att Bambi, oj. Jag har lämnat lite saker utanför min dörr. Mats Marta kommit. Låt oss öppna dem. Alltså lägg av, det är så stora paket här. Har lite ner det här. De är enorma, låt mig visa er vad som finns i de här. Men jag tänker att vi börjar med den här lilla busen först. Och den är ifrån Mantle. Har liksom skäller på våra grannar. Ni vet ju vad Mantle är för någonting. Det är ett cannabis hudvårdsmärke från Sverige, som är startat av Josefin och Stina. Vi är stolta att få presentera vår nya Cannabeauty-stjärna, The Eye Cream. Denna sommardröm är fylld med närande ingredienser som niacinamid, hyaluronsyra, skvalan, alltså squalin, E-vitamin och sist men inte minst högkvalitativ schweizisk CBD. Ska du stå uppe på, nej du vill se ut här, det är det. Halle älskar att stå och titta ut. Skitfin grej. Jag ska testa den lite senare tror jag. Vad varm du är. Har du legat under täcket och sovit en stund? Du ser jättevarm ut. Precis innan jag skulle visa er vad som var i den här så dog mitt batteri. Så nu har jag legat och laddat lite en stund. Och det här får bli det sista på vloggen idag. Först så har vi köpt bönebågar. De är till min syster. Sedan har vi ramslök och gräddfil linschips.
Ja, jag vet inte om de var till oss eller till min syster. Jag tror att de var till henne. Men de här tror jag är våra. Och det är räfflade linschips, sour cream och onion. Goda som satan, tror jag det. Och de har också beställt kantarellchips. Någon ska äta jävligt mycket chips i juli, hörni. Fredrik, nu ska vi se här. Okej, det här är någonting, jag vet inte riktigt vad det här är. Adventure gear. Jag vet inte vad det här är, det var min syster som bara, den här vill vi ha. Okej, okay, så vi, jag är ledsen, jag vet inte. Sen köpte hon också till kidsen, tror jag. Eller kanske till dem själva, kanske till min fästman tänkte jag säga, till min när. Kanske till min svåger Fredrik. Det här är Sweet Rhino Finish Soft Licorice. Och hon köpte en hel jävla låda med sån här i då. Säg inte det till Fredrik bara. För att han älskar ju också lakrits. Och om jag nu berättar att jag har köpt en lakritslåda till en annan man, då blir det liv. Vad är det här då? Okej, okay. Den här ska inte öppna, men i den här så är det dricka. Och det är vätskeersättning. Det är typ alltså som det står vätskeersättning med eller utan naturligt koffein. Så det här är typ med andra ord typ som valfri energidryck. Men den är sockerfri såklart. Och den ska Fredrik ha. Och han köpte också Sweebar after training, proteinbar med smak av chokladboll. Så ja, det kan jag ha. Det var den stora kartongen. Sen kommer vi det som Maggisen från början skulle handla. Jaha, här var mer kantarellchips. Det som Maggisen egentligen ville beställa, det är det här. Mm. Det här är, för er som inte varit med tidigare, Vegonad från märket Paul & Tom. Och för er som inte vet det, så är det här mina favoriter. Jag har köpt några olika smaker, det är Arizona, som är typ rökig smak och kryddstark, skitgod. Den köpte jag 6 av, för den är min favorit. Sen är det mango chili, den är också galet god. Sedan black garlic, älskar Fredrik. Roasted peppers är också så jävla bra, speciellt på just grönsaker eller potatis och så. Och den sista är Italy, och den är mer så här örtig, eller om man ska säga smaken. Jag älskar dessa, och jag köpte 3 av varje, förutom då min favorit där som jag tog 6 av. Sen köpte Fredrik också då sån här fire lighters, alltså som man då kan hjälpa och tända grillen med. Vi grillar ju extremt mycket på sommaren. Och Fredrik åkte ju på sjön i morse, som ni vet. Så nu blir det nog en grill, att jag startar inte grillen bara för mig. Kanske om jag har besökt någonting, men inte bara för min skull. Men han kommer definitivt be om det här. Och sedan köpte jag, de är inplastade, I guess for a reason, de får vara det. Jag köpte havrevåfflor och kejsarvåfflor. De här kostar en 5 för 2, tror jag. Sjukt billigt. Så jag kan äta lite waffles. Och det var allting som vi köpte från Matsmart, och det var väl ändå en hel del, eller? Med det sagt, era motherfuckers, så ska vi runda av vloggen här. Jag kommer inte göra någon extensiv hudvårdsrutin, ingenting. Jag ska bara gå och tvätta ansiktet och sen släppa ut den här bannen. Och sen ska jag snart gå och sova. Kanske börja redigera den här vloggen lite grann. Men tack så jättemycket för att ni hängde med idag. Jag hoppas att ni tyckte att det är roligt. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Lämna inga elaka kommentarer, för jag blir ledsen. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!